Tjena killar och tjejer och välkomna till den här videon där jag tänkte visa er vart man köper level 20 och level 40 mountsen för Pandaren på Alliance-sidan. Det gör man uppe på en liten ö i Stormwind och Stormwind ligger lite nedanför mitten i Eastern Kingdom. Stormwind är ju humans, ska man säga, storstad. Och ute på den här lilla ön finns en Pandaren som heter Old White Nose som säljer lite olika mounts. Han säljer 6 stycken level 20 mounts och han säljer 6 stycken level 40 mounts. De kostar 90 silver, level 20 mountsen, och level 40 mountsen kostar 9 guld. Beroende lite på om man är exalted med Pandarens eller inte. Så om man till exempel är en annan ras så kan man ta och bli exalted med Tushy Pandaren för att kunna köpa de här. Och jag hoppas att ni tyckte om den här mountguiden. Ni får gärna checka några andra utav mina mountguide inom min kanal. Så ses vi i en kommande god video. Peace out. Nope.